En bra grej när man ska teckna roliga figurer, det är att tänka på hur Walt Disney gjorde. Och han tänkte sig sina figurer, Musse Pigg till exempel, som var hans första riktigt populära figur, som en människa, fast det är ju en mus. Och Disney levde sig in i det som Musse gjorde som en skådespelare. Han gjorde själv Musses röst och han spelade upp scenerna med gester och med minspel för sina tecknare, som sen fick gå vidare och skissa och sen teckna klart den rörliga, festliga Musse som man sen såg på bio. För mer än 4500 år sedan skapades en annan figur som också hade människokropp med djurhuvud. Och precis som man kan se Disneyfigurer på bio så kunde egyptierna besöka Horus tempel för att se och höra om Horus äventyr. En som hade Horus som sin stora idol var Tutankhamon. Statyn av guld hittades i Tutankhamons 3200 år gamla grav. Tutankhamon härmar Horus som kämpar mot en monsterflodhäst. Ungefär som många unga idag låtsas vara sina idoler. Här tecknas den urgamla egyptiska figuren Horus i en mer nutida kartonstil. Armar och ben som rör hjälper till att se riktningar. När skissen är kvar lämnas den över. Sådär, då har det blivit dags att tuscha Horus. Det här ska bli intressant. Ja, då får jag den till att börja med på ett skisspapper här och då lägger jag den på mitt ljusbord och lägger över ett nytt papper. Det finns ju flera tecknare som jag gillar väldigt mycket som tuschare. En är ju Tintins skapare Hergé. Och här ser vi till att börja med en av hans blyertsskisser. Då kan man ju se att han skissar ju ganska löst. Det är rätt många olika linjer. Och sen får han inte bestämma sig vilken linje som är bäst och så håller han sig till den. Och Hergé använder ju en ganska stadig linje. Den varierar inte så mycket i tjocklek. Och då kan man använda en sån här ganska stum tuschpenna. Här ser vi en annan av mina favoriter, Carl Barks, som tecknade Kalle Anka på 40-, 50- och 60-talet. Och här ser vi en lite mer dynamisk linje. Han varierar bredden på linjen genom att trycka mer eller mindre hårt. Det kan man idag lättast göra med en så kallad penselpenna. Det är en sorts fiberspetspenna men med en spets där man kan variera linjetjockleken beroende på hur hårt man trycker. Trycker jag hårt så blir linjen tjockare och tar jag det löst så blir det en tunnare linje. Och det blir lite mer spänst i linjen så här. På samma sätt som jag gjorde med gamla kalligrafipennor en gång i tiden. Så där, då är handen klar. Och här ser vi bilden som den blev i boken Teckna karton. Efter att jag fått den tuschade Horus så är det dags att färglägga. Markerpennorna hjälper till att få täckande jämna färgytor. För att sedan skapa mer 3D-känsla med hjälp av färgpennor. Genom att tänka att ljuset kommer från höger så färglägger benen mörkast på vänster sida och gradvis allt ljusare. Solens ljus skapar skuggor på pyramid och på Horus. Hugo utgick från samma grundform men valde att göra en nallebjörn istället.
Han färglade med färgpennor och tuschade endast nos, pupill och ögonbryn. Saga jobbade länge och metodiskt med denna figur utifrån grundbilden och gjorde händer och fötter lite mindre. Och i den åldern när man blir lätt självkritisk och en del slutar till och med teckna, då kan det hjälpa med att utgå från en grundform.